Nu är det dags för herrfinalen där man har börjat ställa upp nu för start. Det är alltså Luleås isbrytarna som vi ser i vitt och här i gult Linköping. Ja, en ganska förväntad final kan man väl säga. Ja, vi har sett många gånger de här två lagen drarna samman. De senaste åren har ju Linköping varit strået vassare. Senaste två åren i alla fall. Precis, och det är nog egentligen så i år också, även om isbrytarna vann i gruppspelet. Men då var man lite försvagad för man har haft lite sjukdomar i Linköping. Men nu är man fullbesatt i Linköping, så absolut. Götterdal. I Linköping, Huggeman, så har vi Patrone, italienaren, snabb passning in och snabb skott också från Malmborg, men isbrytarna tar hand om bollen. Och med i TV också så har vi precis dragit igång herrfinalen i kanotpolo mellan i vitt Luleås isbrytarna och gult Linköping, de regerande mästarna. Det är ett skott som är nära att ge Luleå ledningen där. Ja, det har varit en intensiv start med både Erik Malmborg som är en bra skytt har haft ett läge och här isbrytarna Mats Lindmark som hade ett bra läge. Patrone. Ja. Stoppas. Där hade ju inte Luleå Mats Lindmark i målet, utan en av de unga killarna så snabbt man kan byter man tillbaka målvakten. Så är det Linköping som sätter igång igen då. Malmborg, nummer två, som ju många gånger har varit väldigt tongivande förstås i Linköping. Kaptenen varit sjuk. Han hade 39 års feber så sent som i natt. Pratar om honom innan här. Han kändes ändå kry nog för att spela. Och där såg vi en tydlig målvaktstackling. Man får ju alltså inte flytta målvakten. Nedanför 6 meter får man ju annars kämpa efter bollen mycket. Men målvakten får man inte flytta på. Kommer Mats Lindmark. Det är ett snabbt skott, men bra med på noterna där. Mm. Ja, det är rätt målvakt tillbaka hem också. Arvid Götterdal. Väldigt duktig i målet. Lindmark, rutinerad. Ja, någon du känner ganska väl. Ja, det är jag. Absolut. Det är din gubbe det, så att säga. Ja, precis. Sen typ 30 år tillbaka. Och så ett par söner också. Mm, de har ju börjat lagen. Komma upp nu i samma lag. Så att, ja. Men Heikele, ung, intressant spelare här som kan göra mål. Han visar många gånger under den här turneringen. Här har vi Lindmark. Passning bakom ryggen. Niklas von Kronhem som får... Ja, hade han inte lyckats få den så hade Erik fått öppet läge hemåt. Så att ja. Den var väldigt viktig att Niklas lyckades ta där. Niklas igen, skott. Stoppas. Av Linköpings paddlar. Ja, du nämnde ju Wilmer Heikele här med ett bra skott den här turneringen. Förra helgen var ju både seniorherrarna och U21-herrarna och spelade Europa Cup i Frankrike. Och Wilmer var ju bland de som gjorde mest mål där nere. Så även internationellt är han en väldigt duktig vänsterskytt. Vi säger det för att det är lite svårare för målvakter ofta att stoppa vänsterskyttar av någon anledning. Man är inte riktigt van vid hur man sätter bollen. Lindmark, ja, de är rappade inne. Här ser vi den här hårda kanten mellan nummer 9, Wilmer Heikele och Joel Nobo som var emellan sin padel. Och Linköping, de har ju i princip bara landslagsspelare, så det är ju ett väldigt, väldigt duktigt lag. Och Linköping tar bollen, nej det får de inte, utan sprutarna lyckas hålla kvar bollen. Och så är det, ja det var en passning det där. Heikele just som vi pratade om, som skjuter. Där är det nära, men ännu inget mål i den här finalen. Och 4:30 i finalen av de svenska mästerskapen i kanotpolo.
Och som sagt, det brukar alltid bli väldigt, väldigt tajta matcher de här två lagen emellan. Har spelat mot varandra så många gånger. Spelat med varandra i landslaget också förstås då. Häckle igen då. Kommer skottet som sitter. Nu gör han mål. Då är det 1-0 till isbrytarna. Wilmer Häckle. Han har verkligen visat att han vill ha de här lägena. Att han gillar de lägena. Tidig ledning alltså, eller tidig, men ledning för Luleå. Ja, det är en sån här jättelång svit med SM-guld innan Linköping just bröt den för ett antal år sedan. Malmborg. Götterdal. Patrone. Han har kommit väldigt nära målet. Ger bollen till Malmborg. Så är lite fight om den. Bollen alltså. Mellan Malmborg och Wilm Häckle. Ja, han har ju ingen respekt för de erfarna spelarna Wilmer. På gott och ont förstås då. Ja, det skiljer några år där i rutin mellan Erik Malmborg och Wilmer Häckle. Malmborg just tillbaka med bollen. Så passning in som Johan Novo inte riktigt var med på. Eller så var det någon paddel emellan, jag vet inte. Han menar väl det att någon är uppe och slår? Ja, det är för nära täckning med padden. Ja. Mm, dömer domaren sen. Ja, stämmer ganska bra kanske där. Ja. Han var själv lite tveksam. Ja, Joel hamnat på insidan här också. Så får han bollen där. Så. Patronen skjuter. Ja, tycker man att han täcker för nära. Och då är det 2 minuter på nummer 5, Theo Lindmark. Och, 16-årige Lindmark. Mm. Max 2 minuter, för sätter in den här straffen så kommer man in direkt. Patrone mot Lindmark. Ja, den är inte i mål, utan den där är han riktigt nöjd med, Mats Lindmark. Mm. Att han, men man får fortsätta då jobba 4 i försvaret mot Linköpings 5 spelare förstås då. Patrone igen. Hittar den bra, fast inte nå på. Som spelar vidare. Och så, ja, var den där inne där? Från Anton Ogeman. Ja, den var inne. Det var bakre. Den var precis det. Stolpen som gjorde den. Nu är det 5-5. Kvitterat. Och samtliga spelar inne igen då. Spel 5 mot 5. Och 1-1 alltså. Här ser vi igen då. Passningen ut till Anton Ogeman. Och kvittering alltså. Det där är snabbt avbrutet anfall då från Linköping. Linköping tar det lugnt här. De fanns en halvchans på en kontring, men man ville inte passa iväg den, utan man brytarna brutit då. Här Theo Lindmark. Niklas von Kronhelm. Marco Lasecki. Fruktat skott. Mm. Han är ju så lurig, för man vet ju aldrig var skotten hamnar. Det är Melvin Molander som kommer in för isbrytarna. Nu är det 8 där. Han har ju också ett väldigt bra skott när han har en tendens att glida in mellan spelarna i försvaret. Så han har otroligt bra kontroll på kanoten utan att paddla. Han kan vicka sig fram in i mitten. Kommer i väldigt bra läge där. Mm.
Bollen passas runt. I strid som han försöker hitta lucka. Han måste gå vidare. Försöker med en stor passning in. Han inte lyckas behålla bollen. Ja, lite tråkigt. Med Molander tillbaka till Lindmark. Så kommer Heikkilä. Ska han skjuta? Ja, han passar. Tillbaka bollen. Linköping har en tight zon där. Här då, Niklas von Kronen skjuter. Men ska vi se om Linköping sticker här. Hoppar den där. Man försöker se på en kontring. Har vi Erik var före på andra sidan, men man valde att spela helt säkert. Så är det Nobo som tappar den där bollen till isbrytarna. Han är förbaskad för att det händer. Kanske menar att det inte gick helt schysst till. Jag vet inte. Våra internationella domare tycker att vi i Sverige spelar väldigt schysst och att vi inte har några tendenser till att bete oss illa. Däremot så är det ju vinnarskallar på planen och det är klart att i stunden så har man synpunkter på en domare. Det vore konstigt annars, men rent generellt sett så tycker de att vi spelar väldigt, väldigt schysst. Niklas von Kronhem som försökte skjuta där. Ska skjutglad så här i inledningen av matchen, Niklas. Och det är inne på den sista minuten av den första halvleken. 1-1, alltså helt jämnt i SM-finalen. Mellan Linköping i gult och isbrytarna Luleå i vitt. Melvin Molander. Sen med Fabian Lindmark. Vinner nu också för Luleå-laget. Lasse Eike som fick bollen där. Och så nu kommer skottet från Lander. Och då är det halvlek. Ja, då är det paus på 3 minuter och sidbyte. Och 1-1, en ganska tillknäpp men ändå precis. Både och kan vi ju säga då. Inte så mycket mål, men jag tycker att de har varit väldigt skjutglada. Ja. Överhuvudtaget, bägge lagen faktiskt. Men de har ändå hunnit tillbaka och stått och positionerat hela tiden. Så att det har inte uppstått de här riktigt klara lägena. Nej, precis. Jag trodde där att näst sista anfallet för Linköping att de skulle trycka på. Men som sagt, de kanske vill vänta lite med dem i och med att de inte är helt hundra. Utan vill vänta med de snabba kontringarna. Får väl se här hur det utvecklar sig i andra halvlek, hur de gör. Här ser vi. Såg vi Linköpingslaget och här är isbrytarlaget. Snackar igenom lite grann det som har varit och det som de hoppas kanske kunna förändra då. Jag tittar lite på hur Erik ser ut och må också. Nummer 2 här som vi har i bild. Som sagt alltså med 39 graders feber så sent som i natt. Men med i finalen här, nyckelspelare som så ofta för sitt Linköping. Inte bara i spelet utan tryggheten och hur han lägger upp spelet och så vidare. Här ser vi målen igen. Den första halvleken, Wilmer Heikkiläs 1-0. Han verkligen är tuff och stark där in. Och sen straffen som inte resulterade i mål. Men där senare istället då Anton Ogeman var den som kunde kvittera för sitt Linköping på det där sättet. Rätt gott om publik också. Har det varit precis. Under de här dagarna? Vi var ju lite oroliga idag med tanke på väderprognosen. Det var ju mycket, mycket mera folk igår. Det kan vi ju säga när det var superfint väder. Men vi har ju peppar klarat oss så här långt. Oskar gick ju förbi och regnet har inte kommit riktigt än. Nej, det var någon liten kort skur bara som drog förbi här. Men som sagt, Oskar var ju det man framförallt var orolig för. För Oskar, men då blir det inget spel. Nej. Vi är ju på vatten så att vi spelar inte i åska. Alla andra väder höll jag på att säga. Det kan vara hagel och det kan vara allt möjligt att spela vi, men inte åska.
Och inte om isen har inte gått heller kanske. Ja, om man inte spelar isbrytarna på plats. Precis. Men i många lag hugger ju upp liksom planen när det bara är lite någon centimeter is och faktiskt spelar. Men man får ju vara försiktig med händerna förstås. Ja, man är riktigt hårt virke. Ja. Det är de här grabbarna och tjejerna. Nu, dags då för andra halvlek. Nu ska det avgöras. SM-finalen i Kanonpolo på här sidan. Det är 1-1 alltså. Mellan Linköping och isbrytarna från Luleå. Det är Ogeman som verkligen ser ut att vara sugen på att vinna det här. Men Stark går ju också från Kronhem. Är väldigt, väldigt tajt. Men det är Ogeman. Han såg det nästan på honom. Ja, han skulle precis. Bara ha den där bollen. Jag brukar säga att det är inte alltid den som är snabbast fram till bollen som tar den. Utan man måste verkligen 110% vilja ha bollen. Och det vill Anton där. Malmborg då tillsammans med Götterdal sätter igång det här nu. Malmborg ut med bollen. Skott och ett snabbt skott. Ja, och han har ju ett ruggigt bra skott. Jag vet inte om jag har sett någon SM-final i Kanonpolo utan att Erik Malmborg finns med i målprotokollet. Så att hitta på att det kanske kommer någonting så småningom här. Vi tror att det kanske kunna bli lite fler mål här i andra halvlek. Här kommer det från Wilmer Heikele. Andra målet från honom i den här finalen och det är ledning för Luleå. Snabbt, distinkt. 2-1. Då får vi se om de får ett så här snabbt svar. Vi får ju ganska ofta se det. Jag tror nog att Malmborg till exempel är sugen på att skjuta nu. Han är bollen där. Väldigt sugen på att hamna i ett bra läge här. Får han tillbaka bollen? Tror att de kommer leta honom. Här kommer han, ja. Nu kommer skottet kanske. Ja, det är inte över än, höll jag på att säga. Det ska Ogeman få en ny möjlighet. Och så Gin i mitten. Ja, istället så tar isbrytarna över bollen och kan gå till anfall. Ja. Vi får se om Mats testar långskottet. Ja, gör det! Och den hittar långt borta. Det är precis över. Mats Lindmark med ett försök från långt håll. Han har ju 90% brukar han säga. Han sätter 18 och 20 varje gång han kör dem där på träningarna. Så. Ja, får han skjuta en gång till då ska den sitta då. Ja, om vi ska tro den statistiken. Precis. Men statistik är en sak. Verkligheten något annat. Ja, framförallt SM-final förstås. Precis. Nu är Erik framför. Ja, nu fintar han skott. Har bollen, skjuter i mål. Där kom målet från Erik Malmborg. Och då är det två lika. Ja, han har haft en bra säsong också, Erik Malmborg. Just som sagt, sjuk inför det här nu. Men ja, det där utjämnar han för sitt Linköping. Vi ser det igen här. Jo, han är bättre tränad än på många år. De satsar ju här laget ordentligt inför Kina-VM som går här i oktober. Så de är väldigt bra tränade allihopa där. Naseki skjuter. Oj, väldigt nära. Hon får bollen. Det är lite det vi brukar säga med de här yngre, att deras högsta nivå är väldigt hög, men sen vet man aldrig vad som händer. Medan man då tänker sig att typ Mats Marko, Erik, Joel och de andra i Linköping spelar mera säkert spel och har en hög lägsta nivå. Men i en final så kan det vara högsta nivån som gäller. Lindmark skott. Han skjuter och tittar åt annat håll, men de är med på den ändå. Den luringen gick inte hem den där gången. Nej, man bestämmer sig för att inte chansa på ett långpass utan spela lugnt fortsatt. 2-2 alltså. Helt jämnt i SM-finalen. Vi ser Jim ser ut och vill jag vara sugen här också. Här är Götterdal.
Kommer Patrone här. Nu kommer han att ta det. Ja, ett underhandskott. Han sätter den och det är ledning för Linköping nu. Som är uppe i ledningen 3-2. Nu ser du om isbrytarna kan svara på det här snabbt. Titta här, vilken liten handleds riktningen bara. Lander. Skjuter. Nej. Ja, då vi se, va? Det är Linköping nu som också har bollen. Och det är strax bara 5 minuter kvar av den här SM-finalen. De gör som tidigare. Tar det lugnt. Inga chanspassningar högt upp i banan. 2-1 underläge. Till 3-2 i fördel. Knappa 5 minuter kvar av matchtiden går in för att säkra mig trygga ett mål. Elke Lindström. Ursätt landslagskille med bollen här. Passningen in, Malmborg. Åh, nu kommer han är duktig där inne. Ja, fintar och det är... Ja. Det är man igen som försökte skjuta där, men istället isbrytarna som kan gå till motattack. Ingen sån här snabb kontring, utan ja, här byter man sida. Då kommer ändå Theo Lindmark med lite fart här. Fyra minuter kvar. Isbrytarna måste göra mål. Lasseiki var det som sköt. Erik var bra med padden där som hjälpande back till målvakten. Kvar då bollen i isbrytarnas ägo. Lasseiki börjar om. Om Kronhelm. Där är Heikele, Lindmark. Baka till från Kronhelm som skjuter. Men då är Götedal bra med. De låter inte, Linköping låter inte Luleå komma nära målet och skjuta, utan man får skjuta på nästan lite halvdistans. Man har tryckt upp. Vi ser att det är ett avstånd till målvakten, så man trycker upp spelet. Här har Theo Lindmark tryckt upp försvaret. Skjuter han, ja, men inte lyckosamt. Utan det är Linköping som har bollen nu. Marco försökte lobba över målvakten. Två och en halv minut kvar. Linköping leder. Och har bollen. Så att det här är ju såklart att det just nu lutar åt Linköping. Men när isbrytarna kontrar sig till någonting här, så kan vi snart ha en utjämnad final. Det har ju varit Luleå-lagets grej tidigare år. Men just nu så är man ju i ett lite mitt emellanläge. Man har nog riktigt unga, snabba spelare. Oj, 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 nu kommer man fria. Där kommer det från Linköping, från Viktor Erlandsson. Inget mål. Nej. Målvaktstackling. På andra sidan var det. Ja, det är så. Ja. Här ser vi det på. Vi ser det, inte riktigt på andra sidan där det kommer. Då har istället då isbrytarna möjlighet här. Skillnad förstås då, underläge på 2, nu bara 1 och i anfall. Så nu har de ju möjlighet verkligen, isbrytarna. Här då. Ja, det är så nära för Theo Lindmark. Det är riktigt, riktigt nära. Det är bra spelat. Man förväntas ju inte att han går in och tar den. Nu ser vi att isbrytarna pressar på här. Försöker spela man-man. De måste göra det, de måste stressa. Linköping, men de är ju rutinerade Linköpingsspelare. Här ser vi det igen då.
skottet som tar i ramen. Det var riktigt nära det där. Sagt upp och stöter högt. Det är bara dryga minuten kvar och det är nära att Wilmer Heikkilä kan få tag på bollen där. Han har lyckats tidigare den här turneringen att ta bollen med oväntade tillfällen. Nej. Men nu har Linköping en spelare fri, ska vi se. Ingen brådska ändå, även om jag hade börjat med långskottet. Ah. 35 sekunder kvar. Mm, och nu går Linköping upp och vill fördröja spelet. Ska vi se om de hittar till något bra läge här då istället. Ska vi få till en förlängning precis som i dem på damsidan, då måste isbrytarna från Luleå hitta på någonting. 20 sekunder kvar. När Wilmer Heikkilä, ja, där får han ta på bollen. Och han skjuter från distans, men det är inte nära. Tyvärr inte nära för hans del och för Luleås del, utan det här kommer att bli SM-guld igen till Linköping. Men en väldigt, väldigt spännande och intensiv match. Och som sagt, de här två lagen, de känner varandra utan och innan. Några nya spelare som vi kommer att följa i många, många år. Och det är ju superkul för kanotpolon i Sverige. Tredje raka SM-guldet för Linköpings kanotklubb i en jämn och hård, tuff final. Absolut. Och det var ribbskott avgjorde. Ja, så blir det. Och de känner varandra väl förstås. De här många spelar tillsammans i landslaget. Därför man spelar olika klubblag här och gratulerar varandra. Tacka för en god final. Och det här är ju någonting som gånger. Alla spelare ser fram emot. Det här är årets stora höjdpunkt i all kanotpolo. Det är en SM-final. Och man gör, som vi såg då på Erik Malmborg till exempel, vad som helst för att kunna delta. Ja, så hur utpumpad han är efter den här finalen. Honom, men... Ja, men självklart är rätt nöjd att han var med. Absolut. Ja, patronen är nummer 10 i bild som är en av målskyttarna i Linköping. Och här har vi Arvid Götterdal, viktig spelare i Linköping. Många fina räddningar, inte minst i den här finalen. Absolut, och jag skulle säga det är en viktig spelare för kanotpolo och Sverige på många sätt. Han är en otroligt lojal människa som ställer upp för kanotpolo på alla sätt. Utöver att han är en otroligt duktig spelare så har han så många fina egenskaper. Här SM-silvermedaljörerna, Luleå, isbrytarna alltså, ställer upp för fotografering. Och då hade vi alltså 4 U-köter och så Niklas von Kronhelm som inte är så gammal heller. Och då har vi en svensk mästare med oss, 3:e raka för Linköping, Arvid Götterdal. Stort grattis! Ja, tack så jättemycket. Du, hur var den här finalen att spela? Det är jämnt som alltid. Ja, det är ju det. Vi har lite dålig rutin på det. Men det tog riktigt lång tid för oss att få matchen dit vi ville. Spände oss lite i avsluten i början där. Och hur var er plan på förhand då? Ni har ju mött det här laget så många gånger. Hur måste man spela mot isbrytarna? Ja, men de är ju väldigt tålmodiga. De spelar ju hela skottklockan hela tiden. Så att det gäller att vi gör samma sak så att vi inte bara kastar bort bollarna. Men de passar runt bollen och älskar att ta skott från kanten. Nu fick de inte så mycket kontringar på er, utan ni hann ju ställa upp och du var väldigt bra med vid många tillfällen. Vi ser bilder på det just nu. Berätta om det där, om målvaktsspelet och hur du tänker där. Ja, precis. Så länge jag hinner se bollen så räddar jag det mesta. Så jag sa det till mitt lag inför matchen att
Håll borta Marco där, nummer 6 från isbrytarna från mitten så, och kanterna så hinner jag se bollen så tar jag dem. Han är lurig annars, Marco. Oh ja, om han ligger där på 4 meter mitt framför målet då är inte många som räddar någon skotten. Nej, men nu är det en SM-guldmedaljör igen här, det är tredje raka. Det var ju ett antal år sedan när ni bröt den långa dominansen från isbrytarna. Nu är ni som har dominerat. Vad är det som driver er nu då i klubblaget främst här för att liksom, satsa vidare och satsa hårt? Ja, det här är det viktigaste på hela året. Utöver mästerskapen i landslaget då, så att vi är otroligt taggade på de här matcherna. Det här är liksom, det finns inget annat och jag tror det är det som gör det. Och landslaget då, svensk kanotpolo, för att man ska ta nästa kliv och kunna utmana ännu högre upp. Vad krävs då tror du? Ja, det här året så har det hänt något nytt. Och vi klurar fortfarande på vad det är, men vi har fått en stabilitet som vi inte haft innan. Där landslagsmålvakten Jesper gör ett grymt jobb. Och vi försöker väl bygga vidare på det här, framåt VM. Och VM väntar nu här i höst. Precis, det stämmer. I Kina. Och målsättning där då? Ja, det har vi inte satt något riktigt än, men topp 10 skulle ju vara enormt stort på ett VM. Ja. Men nu är ni först och främst här, nu är ni svenska mästare och får njuta av det och fira och allt vad det är. Stort, stort grattis igen, säger vi. Ja, tack så jättemycket. Arvid Götterdahl alltså, tillsammans med sitt Linköping, svenska mästare i kanotpolo. Jämna finaler, det blev ju golden goal på damsidan och det blev ju tätt ända in i slutsekunden även på här sidan. Kanotpolo propaganda, Eva? Absolut, det här är ju det som är sport när det är som bäst. Jämna matcher oavsett vad, och här har vi ju verkligen fått optimala av det. Det får bli slutord från kanotpolon för den här sommaren. Tack så mycket för visat intresse. Fortsätt följa SM-veckan förstås här i Sveriges Television. Sändningarna från SM-veckan sponsras av Dina Försäkringar. Försäkringar för privatpersoner och företag. Bauhaus. Byggvaror i varuhus och på nätet. Älvsbyhus. Nyckelfärdiga hus. KVD Bil. Begagnade fordon på nätet. Och Komfort. Installation av VVS, el och ventilation.